Ja, Malin Collin har haft ett extra öga på nyhetsrubrikerna och Thomas Ritter på nyhetsrubrikerna för vår räkning under veckan som gått. God morgon och välkomna. Tack. Tack. Vi börjar med det roliga, höll jag på att säga. Men vi börjar med nöjet. Ja, vi börjar med det roliga. Ja. Det är ingen som missade att den norska ungdomsserien Skam liksom tog över hela världen för ett år sedan. Skam? Du... Nej, jag skojar bara. Nej, det var ingen. Men det som är väldigt det. Roligt den här veckan är att de sålde ju rättigheterna till massa olika länder och Frankrike är då först ut med franska Skam. Den heter Skam France, vilket också är roligt att de behåller det norska ordet och inte döper om den där. Det är andra skådespelare, men upplägget ser faktiskt exakt likadant ut om man går in och tittar, vilket fansen har gjort. Det finns på YouTube och Tumblr, man kan hitta olika ställen och gå in och se dem. Och här är då tjejerna, de franska tjejerna. Mm. Där de då har bytt lite namn och sånt där också, så det ska vara lite mer franskompatibelt. Eva heter Emma, Jonas heter Jan och så vidare. Mm. Här ser vi då Jonas till höger, Isak och Eva då. Okay. Jätteroligt att sitta och se dem här igen. Men det som jag tror också är den stora vinsten, för jag vet inte, alla som var i kontakt med tonåringar förra året märkte väl någonstans hur coolt det blev att slänga sig med norska uttryck och förstå norska och lära sig norska. Det här är ju vinst. Alltså är man språklärare nu måste man ju vara så lycklig. Alltså nu kan vi säga att nu kommer de börja prata franska här, alla barnen. Ja, kanske. Ja, kanske. Och då, den här då rättigheten har ju sålts till flera länder, så snart kommer det på italienska, på tyska, på spanska. Och de håller även på att göra en version i USA. Så det här är liksom den nya språkresan. Det är Skam, vi kommer kunna säga russebuss på alla olika språk. Jag vet. Det är genialiskt. Mycket bra. Men vad roligt. Du är bara gratulera till framgångarna. Ja, verkligen. Så roligt. Mm. Jag har faktiskt haft lite kul den här veckan också. Ja, det är klart du har. Vi har ju tittat på rymdraketer hela veckan. Ja, men vilket PR-trick. Berätta bakgrunden. Ja, men så här är det. Elon Musk, vi kan ju titta hur han ser ut här när han tittar mot stjärnorna. Han har ju ett företag som heter SpaceX. Han har många företag. Men han skickade då upp en elsportbil i en rymdraket. Det är den tyngsta rymdraketen man har skjutit upp i rymden på decennier. Mm. Tanken är att man ska ta sig till Mars så småningom. Mm. Och ingen har väl missat den här bilden då. Där flyger den rätt upp i rymden. Och det... Den här elsporttillverkaren, biltillverkaren, lägger ju inte en himla spänn på reklam faktiskt. Vanlig reklam, vill säga. Mm. Men ingen har väl missat, ingen tror väl att det är en Saab som är uppe i rymden. men vi har, ska vi se om vi får den här bilden då? Nej, som... det har aldrig sagts vad det är. Nej, jag tänker inte säga det heller nu. Jag ska försöka undvika. Fast det måste ju vara en Tesla såklart. Det var du som sa det inte. Ja, jag vet. Men alltså, jag menar, det är ju ganska roligt. Jag har inte ens tänkt på det. Att han faktiskt inte, att det inte har nämnts någonstans. Nej, det är hans egen. Och han har då skickat upp en docka som sitter och lyssnar på David Bowie där uppe i rymden. Mm. Fantastiskt marknadsföringsgeni är han. Men hur lyckat var det här jippot egentligen? Om vi ska titta lite noggrannare på det. Mm. Bilen kommer inte ta sig till Mars. Nej. Den kommer krascha i ett asteroidbälte någonstans på vägen. Mm. Vi såg här de här rymdraketerna som landade så fint när de var klara med sitt uppdrag. Mm. Det vi inte fick se var att en tredjedel av den här raketen, den skulle landa på en annan plattform. Den kraschade i havet. Ja. Borta. Dessutom kom då den här biltillverkarens rapport i veckan. Och det var den sämsta rapporten i biltillverkarens historia. Det går superdåligt. Och man lyckas fortfarande inte få ut bilar från bandet. Nej. Man får dem ut i rymden, men man får inga bilar att funka på jorden. Precis, ingen så bra strategi. Det är lite sådär. Men man vill ju gilla Elon Musk. Man vill gilla hans framtidstänk. Man vill gilla hans liksom galna tänka utanför tallrikskanten grejer. Men nere på jorden, det är lite mycket jipp och lite verkstad kanske. Bra sagt. Väl rutet, Thomas. En ganska allvarlig nyhet på nyhetssidan vet jag att du har spanat in. Ja, den här artikeln kom i New York Times i veckan. Uma Thurman pratar ut om... Och nu har det gått 4 månader sedan MeToo drog igång med Harvey Weinstein och allting. Och hon fick ju frågor där precis i oktober, liksom, som har jobbat jättemycket med honom. Vad tycker du? Och hon säger nu att hon kunde inte formulera det då, för att hon kände att jag bryter ihop och börjar gråta. Så hon har liksom samlat sig och nu valt att gå ut i en lång, stor intervju och berätta om att hon också blivit utsatt av Harvey Weinstein på samma sätt som man har hört nu många, många vittnesmål. Mm. Men också har hon jobbade ju med Quentin Tarantino också såklart i Kill Bill och sådär. Mm, mm. Och
där kom det fram ytterligare en grej, att hon kraschade faktiskt med en bil när hon spelade in Kill Bill, som Quentin Tarantino då inte ville ta in en stuntman för att göra. Och hon bara sa nej, och han tog inte nej. Han gick inte med på det. Du får sätta det här och köra. Och så kraschade bilen. Hon har fortfarande men av det. Och där är det också väldigt... Alltså hon har, nu säger han att han ångrar det här mest av allt i livet. Mm. Nu när han, men hon har gått i åratal och liksom inte fått lov att prata om det här. Och, så att någonstans så känns det som att Uma Thurman har liksom kommit ut, blivit fri på något sätt från de här männen på olika sätt. Och sen kan jag tycka att det är viktigt att även om det har gått 4 månader så blir nästan det här vittnesmålet starkare, för att det liksom... hade gått ett tag och här kom det igen. Liksom, att det var inte bara då det hände. Alla började prata ut då. Ja, men det är mycket extremt, sorgligt. Det är extremt sorgligt. Men samtidigt så håller jag med dig. Det finns någonting... Så här, det finns en lättnad någonstans i att det fortsätter. Exakt. Så att det liksom inte bara försvinner bort i någonting som hände hösten 2017. Precis, så därför känns det viktigt att det här kom nu, att det togs på, fick så mycket utrymme. Ja, men det påminns ju lite om Grammy-skalan också, den här manifestationen. Mm. Att det inte tystnar, utan att vi påminner oss om detta. Ja, men precis. Mm. Och guldbaggen också, som var super, super starkt. Mm. Thomas, vad går vi vidare med? Jo, men det var pannorna i djupa väck på världens börser den här veckan. Och den som inte visste vad volatil börs betyder har kanske lärt sig i veckan. Enkelt uttryckt, det har varit i berg- och dalbana. Ja. Och ganska mycket dal faktiskt. I USA har ju kraschat massor i omgångar, men hämtat sig igen också sådär. Mm. Oroligt på börserna och massor med olika anledningar. Men största anledningen är nog att det har gått bra lite för länge nu. Experterna säger att vi har vant oss vid det här. Och det här, det som vi har sett i veckan, ja, kanske inte de här paniken och fria fallen, men det här att det går lite upp och ner, det är egentligen det som är det normala. Det ska vara lite upp, det ska vara lite ner. Det har ju precis bara varit upp ganska länge nu. Men varför just nu? Det där kom ju liksom lite så här, det måste väl finnas en annan anledning än att det går så bra. Det går så bra så det rasar. Då känns det som att men då kommer det ju alltid rasa. Ja, men det finns massor med förklaringar. Men i USA, om man ska ta det, där handlar det mycket om att det har gått så himla bra sen Trump tog över. Det har funnits någon slags egentligen... kanske falsk, men någon slags förhoppning om att det här ska bli jättebra. Ja. Så folk har tjänat massor med pengar. Mm. Nu vill man hämta hem de pengarna man har tjänat. Mm. Och då börjar alla, då blir någon slags psykologi. Ja. Alla gör det samtidigt och så faller det. Det var ganska intressant, för här hemma hade vi experter som sa det är ingen fara, sitt still i båten, det är så lugnt. Precis som de alltid gör när det börjar falla på börsen, för att folk inte ska få ännu mer panik. Eller så är det bara jag som har någon så här massteori där. Ja. Malin, vad går vi vidare med? Jo, vi måste ju faktiskt ta upp Kylie Jenners hemliga graviditet som blev bekräftad i veckan. Det här blev ju så stort, och framförallt i USA. Kylie Jenner är ju då Kim Kardashians lilla syster. Och det har spekulerats i 9 månader huruvida den här 20-åringen är gravid eller inte. Men det har aldrig läckt en bild, det har aldrig kunnat bekräftas, utan det har bara svävat omkring. Nu i veckan då lägger hon ut den här texten på sin Instagram där hon ber om ursäkt för att hon har hållit alla fansen i mörker. Men hon har då fött en flicka, och hon ville göra det här på, liksom, i hemlighet, och att det skulle vara privat, och att hon ville inte gå ut med det under graviditeten, och det är full respekt för det. Det ledde sen till när hon la ut den här lilla handen till den mest likade bilden någonsin i Instagrams historia, över 60 miljoner eller 16 miljoner likes på den. Är det den mest likade? Ja. Har den gått om den här Ellen DeGeneres bilden? Ja, det måste jag. Ja, precis. För den var ju super stor. Men det som man kan tycka är lite konstigt med det här PR-maskineriet som någonstans kännetecknar den här Jenner Kardashian-familjen, det är att hon ville absolut inte berätta om sin graviditet på något sätt, men sekunden barnet föds så släpper hon en helt egenproducerad YouTube-film på typ 12 minuter där hela graviditeten och till och med förlossningen är med. Så där kan man känna lite ett okej, jag får inte ihop det bara, men den var ju väldigt härlig och fin film, om inte annat. Men där fick hon ju bestämma själv. Ja, det var alltså väl lite så. Så hon får styras, det är hon som bestämmer vad som ska ut. Så är det ju såklart. Men frågan det blev är hur hon har lyckats hålla sig hemlig så länge. Nej, men det är ju det att många som inte har varit intresserade av Kylie Jenner innan inser nu, men gud, nu vill jag veta allt. Det funkar ju det här, det är smart. Ah, du tänker så. Men sen så, den lilla flickan fick namnet Stormy, och då är det då folk som har skrivit på internet, för att den här familjen ger ju sina barn väldigt speciella namn. Mm. Där liksom Kim Kardashians barn heter North, Saint och Chicago. Så det var någon som hade satt ihop det, att det lät som en
liksom väderleksrapport. Stormy in North Chicago with chance of rain. Ja, det har de satt ihop alla böjer. Det var nästan som ett Göteborgsskämt. Liksom. Jag tyckte också det var kul. Så grattis till Kylie Jenner helt enkelt. Ja, men verkligen. Vi får faktiskt sätta punkt med Kylie Jenner och bebisen. Och så får vi be er att hålla riktigt god uppsikt över rubrikerna som kommer i veckan också. Åt oss för vår räkning. Tack så mycket för att ni kom hit.